Ja, då ska vi titta lite grann på hur man kan skriva ett bättre provsvar i samhällskunskap. Ett av de sätt att tänka på är att man använder sig av olika tankemodeller eller modeller som hjälper för att höja kvaliteten. Här brukar vi prata om två modeller som hjälper att visa vad du kan på ett tydligt sätt. Dels KEPS-modellen som hjälper dig med vad du kan ta upp i ditt svar och sen POSK-modellen som hjälper dig hur du ska presentera din kunskap. Så att du får fram allt du kan, alltså vad du kan ta upp på KEPS, hur du ska skriva i POSK. KEPS-modellen är alltså en förkortning av kulturellt perspektiv, ekonomiskt perspektiv, politiskt perspektiv och socialt perspektiv. Och då tittar vi på KEPS-modellen. I det här fallet har vi då kopplat till massmedia och demokrati. Och vi har kulturellt perspektiv kan ju då ta upp kulturella skillnader och att det kan påverka mediebevakningen hur det beskrivs. Alltså om jag tillhör majoritetskulturen i ett land så kanske man inte får en helt sann bild av en minoritet, för man förstår den helt enkelt inte. Vi kan ha ett ekonomiskt perspektiv, det vill säga vilka ekonomiska förutsättningar som påverkar vad som kommer med i media. Här skulle det kunna vara att annonsörer försöker påverka vad som ska tas upp, eller att det finns medier som faktiskt hotas av ekonomin. Det vill säga att små tidningar har svårt att överleva, vilket gör att vi får en sämre bild av vad som händer lokalt i den staden du bor. Det kan vara ett politiskt perspektiv, alltså hur medierna påverkas av politiska vinklar. Det vill säga att vi kan luras av medierna för att de bara väljer vissa. De berättar bara vad politikerna säger och då kan politikerna lättare få fram sitt budskap. Men även besluten om vad som gäller yttrandefrihet. Ska det vara tillräckligt fullständig yttrandefrihet eller en begränsad yttrandefrihet? En fjärde och sista är då det sociala perspektivet, alltså hur påverkas vi av mediebevakningen? Hur skulle ett område påverkas om det enbart tas upp negativt om området i media? Jag säger att jag kommer från ett utsatt område och det beskrivs bara som att det är kriminella där. Och jag bor ju där och jag är inte kriminell. Det skulle även vara hur vi påverkas av mediebevakning på så sätt att vi inte får en sann bild av vad som faktiskt händer. Och sen då går vi till POSK-modellen. Det PO står alltså för att påstå någonting. S är då stöd av fakta för att påståendet är sant och inte någonting jag hittat på. Och K är då kontext eller sammanhang för det här påståendet. Och återigen så använder jag oss av massmedia och demokratimodellen, exemplet. Här skulle påståendet kunna vara att alternativa medier är bra för demokratin. Faktan som jag stödjer då är att alternativa medier tar upp de frågor som inte kommer med i mainstream-media. Det är därför de kallas för alternativa medier. Och om vi tittar på kontexten så skulle en fördel kunna vara att alternativa medier tar upp det som faktiskt inte kommer med i den vanliga eller annan media. Vilket faktiskt kan ge en bättre bild av vad som egentligen händer. Utan att allting kommer fram. Det här gör ju att vi som medborgare får en bättre bild av samhället och kan fatta bättre beslut när vi sen ska rösta i valen. Ett problem kan däremot vara att en del av de här alternativa medierna istället vinklar sina texter utifrån politiska motiv. Det vill säga, de vill bara ge den bild som stämmer överens med deras politiska ideologi. Då får läsaren istället en falsk bild av samhället och då får det en motsatt effekt. Det vill säga, jag får inte en bättre bild utan jag får en falsk bild. Och det kanske gör att vi istället fattar sämre beslut eller i alla fall mer oinformerade eller oinsatta beslut när vi ska rösta. Det var allt. Lycka till!